Hur känns det att vara idol? Jag är helt slut. Nej, det är... Nej, om vi ska... Nej. Man ser aldrig på sig själv som idol, va? Men det är... Det finns en stor del av publiken som gör det, inte hela, men... På så sätt är det ju smickrande att de tycker om vad man gör. Att de... Att det är så bra för de som tycker att de som har som idoler. Sen är det, det är en annan grej också i vårat fall. Så liksom vi kommer från mer eller mindre skolmiljö. Och sen direkt in i det här jobbet. Jag tror att de flesta gör det i alla fall. Och i och med det, och det är nästan 10 år sedan. Så i och med det så har man, skulle man nästan ställa frågan hur känns det att inte vara det? Eftersom vi nästan har varit det hela tiden och... Då lever man med det, va? Så att det känns alltså väldigt normalt. Ja, fast en ansvarsfyllt naturligtvis att veta att det är så många människor som tycker om det man gör. Om man nu ska använda ordet idol, va? För att egentligen på något sätt ganska främmande tycker jag. Just som att man upplever sig inte alls som idol på något sätt. Reflekterar inte över ordet idol ens en gång.